Jag heter Mats Selander och jobbar på något som heter Credo-akademin. Nu ska vi tala om varför tro på Gud. På Credo-akademin så pratar vi om sånt som kallas för apologetik. Och apologetik betyder den kristna trons intellektuella försvar. Det kommer från ett grekiskt ord som heter apologia, som betyder just ett juridiskt försvar. Och den här första avsnittet i Klarsyn så ska vi titta på frågan, varför tro på Gud? Det kommer flera avsnitt som tar upp flera argument, men nu så ska vi titta på frågan om livets absurditet utan Gud. Varför tror folk på Gud? Ja, de flesta som tror på Gud gör nog det därför att ens mamma och pappa eller samhället eller släktingar tror på Gud. Det finns en rad personliga skäl. Man kanske också har haft en upplevelse av något slag. Man har kanske upplevt att det är väldigt naturligt att tro på Gud. Eller tro på Gud har fötts utifrån situationer som på något vis naturligt skapat Guds tro. Jag tycker faktiskt att tro på Gud på grund av att ens mamma och pappa tror på Gud är inte så dumt. Det är en mycket bra startpunkt. Faktum är att alla barn börjar med att tro på det som ens föräldrar tror på. Deras perspektiv, det mamma och pappa säger, tar man in som någonting viktigt eller vettigt eller kanske till och med självklart. Det gör alla. Så när någon säger att ja, men du är ju kristen bara för att du tror på det mamma och pappa trodde på. Så ja, men alla börjar så. Alla börjar med den tron. Så varför är det fel när kristna gör det? Men sen kan man ju säga, det räcker kanske inte hela vägen. Nej, det gör det kanske inte. Lever man i ett samhälle där många inte tror på Gud, ja då kan man ju börja fråga sig, varför gör de inte det? Varför är jag en minoritet? Vad är det för konstigt med mammas och pappas tro? Och så va? Så det, då är det dags att börja ställa frågan, vänta nu, det här som jag kanske tar som självklart, det här som jag kanske har goda skäl att tro på, för jag har goda skäl att lita på mamma och pappa, ska jag börja tänka lite mer på det? Kan det finnas skäl som inte hänger på var jag föddes eller vad min mamma och pappa trodde på? Det är sådana skäl som jag tänkte att vi skulle titta närmare på idag. Och jag vill börja med ett som då heter livets absurditet utan Gud. Och då kan man säga så här, vi har två saker att välja mellan i det här fallet. Då. Antingen så finns Gud och vi skulle kunna definiera Gud då som en intelligent, god skapare av universum. Man kan säga mycket mer och den bibliska bilden av Gud säger väldigt mycket mer. Men låt oss ta en liten skelettartad definition av Gud. Finns det en sådan Gud? Finns det skäl att tro på det eller inte? Då ställer vi liksom traditionell gudstro mot ateism, eller det man kan kalla för naturalism. Vad är skillnaden mellan naturalism och ateism kan man undra. Ja, en ateist säger bara, jag tror inte att Gud finns. Eller, jag tror att Gud inte finns, om man ska vara noga. En naturalist säger, jag tror att Gud inte finns, men jag tror dessutom att allt som finns är naturligt. Det finns inget övernaturligt. Så en naturalist säger någonting om vad han eller hon faktiskt tror på också. Att allt är naturligt. Och då är det så att de flesta naturalister, de tänker då att det som verkligen finns är sånt som ytterst sett kan beskrivas med kemi och fysik och sådana termer. Så jag kommer använda ordet naturalist hädanefter då när jag pratar om de här sakerna. Så vi har en naturalism kontra en teism eller gudstro. Det finns flera livsåskådningar, flera religioner, men för många av oss i Sverige så står liksom fighten mellan de här två världsbilderna kanske mer än mellan någon annan. Och då kan man fråga sig, varför då tro att Gud finns? Ja, ett skäl menar jag är att livet blir absurt på en massa olika sätt om Gud
inte finns. Och det är klart, då kan man ju säga att livet är absurt. Men då kan man fråga sig, varför tror det? Om det inte tycks vara absurt. Nåväl, antingen finns Gud eller så finns Gud inte. Och låt oss ta båda de här alternativen på allvar och använda vårt förnuft och se vad får vi för konsekvenser om vi säger att Gud inte finns och vad får vi för konsekvenser om vi säger att Gud finns. Och sen kan vi då bedöma de här helhetsbilderna och fråga oss vilket verkar rimligast. Ungefär det ska vi göra. Så, låt oss börja med att säga att Gud finns inte. Vad är då rimligt att tro om en massa andra saker? Bland annat så är det rimligt att tro då att vi är här, vi människor, av en slump i någon mening. En sorts tillfällighet. Det finns liksom ingen tanke bakom din och min existens. Det finns ingen tanke bakom att jorden finns, eller att djur finns, att naturen finns. Det finns ingen tanke bakom att universum finns. Allt det här har i någon mening råkat bli till. Det verkar vara en följd av att man säger det finns ingen Gud, det finns ingen skapare. Okej? Men det här innebär ju då också att det inte finns någon mening eller något syfte bakom mänskligheten, livet, universum, jorden och så vidare. Det finns liksom ingen tanke bakom. Och då får vi ju följden att det är svårt att hävda att det finns någon, vad ska jag säga, verklig moral. Ja, moral kan ju vara någonting som vi kommer överens om. Så kan det ju vara. Men det finns inte någon moral som säger så här: det här är verkligen fel. Eller det här är verkligen rätt. Oberoende av vad vi människor råkar tycka. Därför finns det inget syfte bakom. Så finns det ju heller inget som kan gå fel, man ska säga, i relation till det där syftet. Om jag har ett glas till exempel, så finns det ett syfte med det glaset. Och det syftet är ju att det glaset ska kunna innehålla någonting, någon vätska som man kan förflytta på ett smidigt sätt. Va? Kanske dricka ur och så. Och det finns ju ett syfte, det är ju det. Och det syftet formar själva glaset, så att säga. Själva glasets design relaterar till det här syftet. Så att om jag släpper glaset i golvet och det går sönder, ja, då kan det ju inte leva upp till sitt syfte. Det kan ju inte göra det där som det är gjort för. Och då säger man att det är ett dåligt eller trasigt glas, eller då kastar man iväg det. För det finns liksom ingen mening med det. Och frågan är då, har vi människor ett syfte, ett verkligt syfte med våra liv? Ja, då kan vi verkligen säga att när det är någonting som är trasigt i våra liv, när vi gör någonting som inte är i linje med det där syftet, ja, då är det verkligen fel och dåligt. Och när vi gör det som vi är tänkta för att göra, ja, då kan vi säga, wow, det här är bra, det här är gott. Så bör man leva. Men utan ett syfte är det svårt att riktigt grunda ett bör och säga så här: du bör göra det eller inte det. Varför det för? Varför får inte jag då skapa mitt eget syfte med mitt liv? Men tänk då, om mitt eget syfte med mitt liv är att göra någonting som krockar med andras syften som de har med sina liv. Om jag ska få bestämma vad som är rätt och fel för mig, ja, varför ska jag då inte få tjäna på, så att säga, saker och ting så mycket som möjligt? Varför inte ruffa åt sig, för min del, så mycket som möjligt? Ja, men det vill ju inte de här andra personerna. Nej, men jag kanske vill det. Det är ju det som är problemet. Vi har människor mitt ibland oss som faktiskt struntar i vissa av de här moraliska reglerna. Om de då bara är grundade på en överenskommelse, då kan ju personer säga med rätta, tycks det. Jag ställer mig utanför den här överenskommelsen. Varför ska jag följa den för? Om jag inte vill det. Kan man säga då att de personerna gör någonting fel på djupet? De bryter mot någonting djupare? Ja, det kan vi säga. Om vi har ett syfte med våra liv. Om det finns en mening på riktigt. Men finns det inte det, så är det svårt att säga någonting vettigt till de personerna. Moralen tycks flyta om vi inte har en djupare mening och ett syfte med våra liv. Det verkar inte
kunna finnas någon verklig godhet och någon verklig ondska om det inte finns ett verkligt syfte, en verklig mening. Och det är svårt att se hur det kan finnas det om det inte finns en skapare. Och det finns då heller inget speciellt värde hos människan. Människan blir ju då en livsform bland alla andra, eller hur? Jag menar, en mås som dyker ner och tar en fisk mördar ju inte fisken, eller hur? Den dödar den, men den mördar den inte. Och sen kommer en hök och kanske tar den här fisken från måsen. Den tar den från måsen, men den stjäl ju inte fisken från måsen, eller hur? Stöld, mord, sådana där moraliska termer, de använder vi i relation till människor, men inte till djur. Men om det inte finns något särskilt syfte för människan, förresten inte för djuren heller, då blir det konstigt att prata i sådana här moraliska termer. Då är ju vi bara ett djur bland alla andra. Och moral är snarare någonting som vi liksom klistrar på vår tillvaro som människor, som inte finns djupt inbakat i vad vi är som människor. Och då går det heller inte att tala om att vi har ett värde i kraft av att vi är människor. Det tycks vara en sorts illusion. Det är svårt att se det på något annat sätt. Och faktum är att många ateistiska och naturalistiska filosofer, de förnekar också tanken om ett människovärde. Och då kan man fråga sig, men djupt inom mig tror jag ändå inte att det är något speciellt med människor. Tror jag ändå inte att det bör finnas ett sorts syfte med oss människor. Ja, i den grad du tror på det, ja, i den grad så är det också rimligt att tro att det finns en skapare som kan ge det här syftet, som kan vara grunden för att vi har ett sådant syfte. Men det är ännu radikalare än så här. Om vi inte har något syfte med vår tillvaro, om ingenting finns med en tanke bakom, häng med mig nu, då betyder det, tycks det mig, som att självaste sanningen själv inte har något syfte. Varför bör jag gå omkring och tro på någon sorts ateistisk sanning för? Varför är det så värdefullt och viktigt? Jag är inte gjord för att tro på sanning. Jag är inte gjord för något. Absolut ingenting. Ta den tanken på allvar och se om du kan tro på den. Jag kan inte det i alla fall. Och det tycks mig som att ateism och naturalism faktiskt leder till sådana konsekvenser. Jag var själv ateist som tonåring. Men började, och jag tog min ateism på allvar faktiskt. Intellektuellt försökte jag verkligen göra det. Och då började till sist, jag började tvivla på den. Och undra, hjälp, kan jag verkligen tro det här? Kan jag verkligen tro på det som tycks vara de logiska följderna av en sån världsbild? Ja, jag lyckades inte med det. Jag kände i mitt hjärta, jag tror på en massa saker som krockar med en sån övertygelse. Det gjorde att jag blev öppen för en gudstro. Jag blev ju inte kristen eller så för att jag bara började tvivla på min ateism. Men det gjorde mig öppen. Och det var just den här tanken. Om ingenting spelar någon roll i en objektiv, verklig mening alltså. Varför är då sanningen så himla viktig för? Sanningen då, det finns ingen gud, allt är bara slump och så vidare. Om det är sant, tänkte jag för mig själv, så kan jag lika gärna bli kristen. Då tänkte jag ju att kristna var lurade. Jag menar, de var liksom lite knäppa så där, tyckte jag faktiskt. Och jag tänkte så här, ja, om Gud inte finns, men om jag känner en längtan efter Guds tro, vilket jag faktiskt gjorde. Varför då inte följa min längtan? Om ingenting spelar någon roll så är det ju bara det jag själv tycker och tänker som jag borde följa. Även om det skulle innebära att jag lurar mig själv. Varför är det så hemskt att lura sig själv om jag bara här av en slump inte gjord för varken det ena eller andra, inte heller sanning?
eller kunskap eller förnuftighet? Varför är det så viktigt att gå omkring och vara förnuftig för om jag är här plupp av en slump? Utan tanke på att vara förnuftig. Ja, men du vill ju vara förnuftig. Ja, men det är just det som är frågan. Varför borde jag vilja det? Det var som min hjärna sa till mitt hjärta. Pröva, vad har du att förlora egentligen på att söka Gud? Och jag tänkte att om Gud verkligen finns, då tycks det finnas ett verkligt syfte med min existens. En verklig mening. Då blir rätt och fel på riktigt. Då blir ont och gott på riktigt. Så att jag var faktiskt öppen för det. Och en kompis till mig bjöd mig på till ett kristet väckelsemöte där jag tyckte att folk var lite märkliga. Stod där och ropade hallabaloo och bad och grejer. Och jag tänkte, wow, här är det en massa religiösa knäppskallar samlade på ett och samma ställe. Och så är jag där som om jag var intresserad av det här. Det känns lite pinsamt. Men samtidigt så hade jag en längtan i mitt hjärta. Så jag gjorde faktiskt så. Jag frågade min kompis, men korstågen och allt som kyrkan har gjort som är ont. Och jag hade massa frågor. Han var inte så bra på att svara på sådana där frågor. Så han sa, men Matte, prova och be så får du se vad som händer. Och jag gjorde det. Jag bad min första bön och det kändes också lite pinsamt och obehagligt. Som att ta ett steg ut över en kant faktiskt. Men jag bad och sa något i stil med att Gud, om du finns, då vill jag tro på dig. Och jag kommer ihåg som tonåring så tänkte jag, skit, Gud finns. Det var faktiskt precis vad jag tänkte. Det var som om tro föddes i mitt hjärta. Det var som om tro på något vis, jag började tro på Gud, jag kunde tro. Och det gick bara några sekunder så tänkte jag, vad är det här? Jag är hjärntvättad, vad är det här för psykologisk grej som håller på att hända här? Men icke desto mindre så var mitt hjärta förändrat. Det var en förändring på insidan. Jag kan tro på Gud. Jag tror Gud finns. Och det där förstås förändrade ju min livsinriktning. Helt plötsligt så, för jag hade försökt att tänka konsekvent ateistiskt. Jag hade faktiskt det. Så gott jag nu lyckades då som tonåring. Men jag försökte verkligen. Och det gjorde att livet blev ganska, det blev ganska grått faktiskt. Tror man inte att det finns någon djupare mening så skapar det väldigt lätt en sorts ångest i en. Det som kallas för existentiell ångest. En sorts ångest inför självaste verkligheten. Det finns ingen trygghet, det finns ingen tanke med mig, det finns ingen mening med någonting. Varför ska jag då gå omkring här och liksom pumpa upp någon sorts liten mening för mig själv? Det verkar poänglöst helt enkelt. Och det är inte så lätt. Då, om man dessutom är lite ledsen eller har problem i övrigt. Då är det som att de där problemen. Ja just det är precis så här livet är. Problem, meningslöshet, det är sanningen. Hur i all sin dag ska man kunna ta sig upp från ett sånt hål, om det inte finns, faktum är att finns inte Gud, så är hela vår tillvaro ett sånt hål. Då går det inte ens att komma upp. Jag kände därför, när jag var nykristen då, började tro på Gud, så var det som om man drar en drakkedja över hela himlen och ner kom liksom mening i tillvaron på ett djupt sätt. Jag blev känslomässigt förälskad i Gud samtidigt som jag hade mina tvivel och undrade, vad är det här för någonting egentligen? Finns det goda skäl för det här? Hur ska jag förstå det här? Och det som hände då var ju förstås att i och med att jag började tro på Gud, i och med att Gud kom in i mitt liv, så fick jag en tro på att vi är inte här av en slump. Det finns en verklig mening. Det finns en evig och en god skapare av universum, jorden och mänskligheten. En verklig mening med våra liv. Och då betyder ju det att när vi går emot den meningen så gör vi någonting ont eller dåligt.
Då gör vi någonting fel, någonting tragiskt. Och när vi försöker leva i den meningen, ja, då gör vi någonting gott, det som vi är avsedda för. Och det jag tror faktiskt också ger oss en glädje på djupet. Det finns en glädje kopplad till att vara fisken i vattnet eller känna, nu gör jag det jag vill göra. Det som jag är på något vis gjord för att göra. Och då är frågan, vad är det då? En del säger så här, ja det måste finnas en mening med livet. Men ingen kan säga vad det är. Nej, okej, säger jag. Men vänta nu, om du nu är så säker på att det måste finnas en sån mening, hur kan du då vara så säker på att ingen kan veta vad det är? Det brukar ju vara så att om saker finns på riktigt så finns det åtminstone någon rimlig chans att veta vad det är. Så brukar det ju vara med grejer som finns på riktigt. Så om det nu ska finnas en mening på riktigt så borde det finnas en rimlig chans att få reda på vad det är. Man kan ju inte utesluta det bara så, eller hur? Faktum är att jag tror jag vet vad som är meningen med våra liv. Och det är inte för att jag har kommit på det, utan jag tror att Jesus har rätt. När han säger, och när han citerar Gamla testamentet och säger att vi ska älska Herren vår Gud av hela vårt hjärta, av hela vår själ, av hela vår kraft, av allt vårt förstånd och vår nästa som oss själv. Det är liksom summan av kardemumman enligt Jesus. Och så kan man lägga till att vi ska vara goda förvaltare över den här naturen och skapelsen. En helt grundläggande tanke som också finns i Bibeln. Så ett sätt att sammanfatta det är att vi är gjorda för vackra relationer. Goda relationer med vår skapare, med varann och i harmoni med naturen. Det är vad vi är gjorda för. Själva syftet med ditt och mitt liv är enligt Bibeln i alla fall och enligt Jesus just det syftet. Och det tjusiga med det syftet är att det både är objektivt, om Bibeln har rätt, vilket jag tror. Så det är både objektivt, det gäller på riktigt, samtidigt som det är subjektivt meningsfullt. Det fyller oss med en mening och en glädje att leva i kärlek. Det håller nog alla med om. Sen är frågan, hur viktig är Gud för den relationen? Och då tror jag att han är väldigt viktig också. Det är både medmänniskor, Gud och sen naturen. Att leva i harmoni och vackra relationer där. Det tror jag faktiskt är ditt och mitt syfte. Och det betyder att när vi inte gör det. När vi kränker en annan människa. Hennes rätt till kanske ägodelar till exempel. Vi stjäl från henne. Vi ljuger eller vi begår äktenskapsbrott. Eller vi kränker ett löfte som vi har gett till en person eller så. Ja, då går vi liksom utanför det. Som är vårt syfte. Det som är tanken med oss. Och jag tror att då tror jag vi blir faktiskt olyckliga på kuppen. Det blir kortsiktiga vinster. Men det är ett pris i hjärtat. Som gör att man faktiskt inte blir glad i längden. Det ger inte lycka i längden. För vi går utanför då det syfte som Gud, vår skapare, har med oss. För mig så betyder det väldigt mycket att Gud finns. Och jag menar att vi har goda skäl för att tro det. Utifrån våra upplevelser, våra intuitioner som det heter, av vad det är att vara människa. Vi längtar efter mening. Ja, men det finns en mening. Vi reagerar som om rätt och fel och ont och gott finns. Även de som förnekar detta brukar oftast reagera och leva som om de trodde att det fanns. Ett rätt och fel, ont och gott och så. Och människan själv har ju då ett värde i sig själv. Bibeln förklarar på vilket sätt vi har det. För att om vi är skapade, som Bibeln säger, till Guds avbild. Då betyder det att vi har en unik ställning i naturen. Inget annat, om Bibeln har rätt, är skapat till Guds avbild. Och det betyder att vi har ett unikt värde i det att vi relaterar på ett unikt sätt till Gud. Vi är lika Gud på flera sätt. Och det är det som gör oss värdefulla. Varför det då? Jo, därför att enligt kristen tro så är det Gud som är värdefull i sig själv. Gud är alla världens källa. Allt värdefullt, allt sant och vackert kommer så att säga från Gud. För Gud är grunden för allt som finns. Det finns ingen grund under Gud så att säga. Gud är det mest grundläggande. Och därför
så betyder det att alla värden, allt gott, allt sant, ytterst sett har sin källa i Gud. Och om då vi liknar Gud på relevanta och viktiga sätt, i det att vi är personer, att vi kan tänka, att vi kan relatera moraliskt, ja, flera sådana här saker, då betyder det att vi så att säga blir värdefulla i kraft av att vi återspeglar det som är värdefullt i sig självt. Och människan kan göra det på ett sätt som inget annat, ingen annan, om Bibeln har rätt, va? Här har du en sorts ramverk i tanken, en livsåskådning, en människosyn som förklarar varför människan har detta värde. Många av oss, vare sig man tror detta eller ej, upplever att människan har ett värde. Men här får vi en förklaring till hur det kommer sig, varför det kan vara så. Och som sagt, då spelar ju livet stor roll. Hur vi lever spelar ju en fantastiskt stor roll. För vi relaterar till den Gud som har skapat oss. Den Gud som älskar oss. Och som Bibeln också säger, har kommit till oss som människa för att börja personliga relationer med oss på djupet, va? För mig är det här ett så fantastiskt och så stort budskap. Det verkligen ger en djup mening med livet. Men inte bara det. Det rimmar också med en massa saker som jag redan var övertygad om som ateist. Min mänsklighet liksom får en naturlig roll, en naturlig plats i den här tron, i den här övertygelsen, i den här livsåskådningen som kristen tro målar upp, va? Livet blir större, livet blir vackrare, livet blir viktigare om Gud finns. Och det här ger mig ett starkt skäl till att tro att Gud finns på riktigt. Tack!